Idag har jag tänkt att vi skulle testa musicali. Och det är så att jag har musicali. Jag kan musicali. Jag har gjort många danser. Men jag tänkte, då kan jag göra svårare. Typ såhär svårare som bara, nej den är för svår. Eller typ såhär, den var för svår, jag orkar inte göra det, kommer aldrig lära mig. Typ sådana tänker jag. Det blir toppen. Dock filmar jag med, vad heter det, min telefon. Och på den har jag musicali. Så, liksom, jag tror jag måste typ stänga av videon. Jag tycker jag. Och sen får ni se hur den blev. Blir supertråkigt, men jag måste. Ja, men vi kör. Ja, då kör vi. Jag har tänkt först att välja. Jag får titta. Nu har jag hittat en, vad heter det? Nu har jag hittat en, vad heter det, musikali. Men jag ska visa den på min surfplatta. Men jag kan inte filma på min surfplatta eller visa på videon, för den hackar jättemycket. Okej. Okay. Den. Ja, jag har aldrig gjort den förut. Så, vi får se. Jag lägger upp videon här, där, när jag har gjort den. Första försöket så här. Kör! Där såg ni ju videon. Första blev inte så bra. Nej, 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 nej. Okej, andra försöket. Ett, två, andra försöket. Ärligt talat, vad dålig jag är på det här. Det här är alltså min första gång jag spelar upp det. Okej, tredje gången. Nu måste jag. Jag måste klara det nu. Jag kommer bli glad om jag klarar det. Äntligen! Äntligen! Alltså jag blev så glad efter videon. Jag bara, nej, jag klarar det, jag klarar det. Yes. Yeah. Och sen, här är min musikali. Fast det står efter videon också, men ändå, den är här. men nu tar vi en annan. Jag ska försöka leta efter, så kommer jag tillbaka. Nu hittar jag en låt. Och den låter så här. Ja, den. Och jag kan säga, den är svår. Svår. Den dans. Fast alltså på den här sidan. Ser ni, den hackar jättemycket. Men man ska typ zigzag, cross the floor, bla bla bla, zigzag, bla bla bla, bla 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 bla. Ja, i alla fall. Vi får se. Can do. Pop
can do. Pop it, lock it, polka dot it, country five and hip hop it. Put your hawk in the sky, move side to side, jump to the left, stick it, glide. Ni vet inte hur svår den där var. Bara för att jag gjorde det 4 gånger. Fast jag gjorde inte det 4 gånger. Jag gjorde jättemånga små så här gånger. Ja, om jag skulle visa det. Skulle den här, alltså det bara. Och ni bara, orkar inte lyssna på det där igen och igen och igen. Så jag tänkte att nej. Ni behöver inte. Och sen. Ja. Och tycker ni jag ska ta en till? Jag vet inte. Nej, vi gör inte en till musikal. Det får vara klart för den här videon. Och likea och kommentera om ni vill ha en till musikal. Hashtag 2. Så ses vi i nästa. Som kanske kommer bli en Q&A. Och... Så, ni som följer mig på Musical.ly, alltså den som vi som står här just nu eller efter videon, kör den efter videon, skriv inte den nu Linnea, snälla. Ja, den står efter videon, bara följ mig, gå in och följ mig om ni har Musical.ly. Ja, så ses vi. Lily. Bye! Lily. Ha det bäst!